Ja, jag ska skynda mig. Ljuset. Vad gott. Vad tung den är. Jättetung är den. Ja. Ja. Oj, jag kan känna här. Ja, vad tung den är. Ja, heter Nisse kanske. Sara kanske. Vad det väsnas, sluta tjata. Det är tungt och jag är sliten. Ta nu i här, jag försöker. Skynda på nu, Nisse liten. Den är toppen, nu i vinter. Den ger värme, hjälp jag slinter. Just i denna kalla månad. Tänk vad Ja, det är alltså så här den ser ut. Det är skapelsen Kaminen. Får ni se om ni gillar den. Ska jag tända ljuset här. Så den drivs alltså av ström. Och så är det vattenånga som pustar ut. Det ser ganska verkligt ut faktiskt. Och så har jag ett galler här som jag har byggt in i en utskuren flyttlåda så. Och måtten här är 58 centimeter. Här var det, ja, vad var det? Mindre än 58 centimeter var det. I alla fall. Men det kanske inte spelar någon roll. Men någonstans här var det. Ska vi se. Ja, 41 cirka hög. Och 36 djup. Och så har jag borrat 2 hål här uppe för att ångan ska komma ut. Ja. Och den går att fjärrstyras med en liten apparat så att man kan alltså, den kan stå på scenen och så kan du alltså köra igång den och stänga av den härifrån också. Om man vill. Inte bara vill utan du måste göra det för att annars, det finns en strömknapp där inne men den är på hela tiden. Ja, jag tar med den på måndag om jag nu inte blir sjuk för jag känner mig lite förkyld. Men vi får se. Hej då! Hej då!